Ja, då ska jag visa om man beräknar en rekursiv talföljd i Python då. Och då ska vi använda trinket.io. Och då finns det en länk här. Man kan även klicka här. Det ska vara en bild här på programmet, men tyvärr funkar det inte i Twitter. Men det funkar på Facebook. Så, då har den startat där. Jag har inte startat riktigt än. Då laddas programmet in och körs automatiskt, för jag har ställt in länken på det sättet. Det kan man ställa in där när man delar. Då kan man ställa in sådana här inställningar. Att den ska köra då i konsolen här. Då ska vi se, vi kan göra lite större här. Man tar fullscreen här. Så. Och sen så kan vi även göra texten större här. Kan maximalt stor här. Då sedan måste jag trycka instruktioner här, uppåt pil och enter för att räkna ut nästa i talet. Man har räknat ut två redan här, för det är ju talen lagras i A här. Så det är A, element 1 i A då, listan A. Är 2. För den satt att 2 då. Här är tilldelningen tvärtom, alltså från höger till vänster. I 10 till 2 så är det från vänster till höger. Ja, och där har de räknat ut 6 redan där. Med den här rektiva formen. Och sen trycker vi upp pil uppåt och enter. Räknar ut nästa tal. Och så nästa igen. Och så vidare så. Så kan man hoppa så. Sen kan vi då skriva ut hela talföljden här. Med hjälp av print A då. Om man skriver ut dem de har räknat ut hittills, så då visar den här som en lexikon, uppslagsbok, dictionary heter på engelska. Så att då står indexet då i listan, vilket element det är, och sen innehållet. Så det, så det är till exempel det står då femte elementet där, 162, och sjätte 586, och så vidare. Ja, det är Python 2 här. Man kan ju skriva print så här också. Python 3-syntax här. Och det funkar ju när man har ett element, men om man har två så blir det lite fel. För Python 3 är annorlunda där. Då tror man att man försöker skriva ut en mängd i så fall. Ja, så att då, det är lite hybriden här. Trinket är ju skrivet i JavaScript. Så de har skrivit Python i JavaScript. Och då har de gjort en Python som är lite både 2 och 3 lite blandat. Men det mesta är det 2 här i konsolen. Däremot när man kör programmen så kan de vara ren Python 3. För då kan man skriva sådana här shebang som talar om att det är Python 3. Ja, nog om detta. Det här har jag visat er det skulle.